kommunfullmäktiges möte öppnat och hälsar er välkomna till det här sammanträdet. Vi konstaterar då att sammanträdet är lagenligt sammankallat. Ni har sett i tidningarna god tid, fått listorna. Och vi kan väl konstatera att kommunfullmäktige sammanträde är lagenligt sammankallat. Konstateras. Följa namnupprop. Andersén, Wilhelms, Gunn, Asp-Karin, Bosen, Kai är borta, Dalin, Christian, Eklö, Gudrun, Enqvist, Hansa, Eriksson, Roger, Finnepär, Erik, Forsén, Lars, Granstub, John, Julfors, Torvald, Hell, Tarja, Höglund, Busanfi, Kas, Gustav, Kjellman, Nulla, Kjellman, Leif, Lassfolk, Leif, Lillqvist, Ole, Lindfors, Ralf, Nylund, Rebecka, Nyman, Christian, Olin, Tommy, Paavola, Maire, Pettilbo, Sandberg, Henrik, Smeds, Maria, Snellman, Sixten, Stenman, Jarl, Stordal, Maybrit, Sundqvist, Björn, Tupele, Aulis, Wik, Brittinger, Sitra, Allan, Östman, Peter, Östön, Mai. Ersättare istället för Kai Boström så är Carola Häggblom. Och så finns det närvarande ersättare. Andra också kanske. Här på listan så är ju det här Nybäck Gunilla. Ja, där bakom. Andersén Sten är också där bakom. Och Sandell Kai är han också. Ah, ja, okej. Okay. Så fanns det andra det här närvarande. Så var Rita Sandbacka också. Okej, okay, då konstaterar vi att kommunfullmäktige med hänsyn till närvarande ledamöter är beslut för konstateras. Val av två protokollsjusterare. Nu är det Kai Boström och Christian Dahlin. Då blir det Christian Dahlin följande. Eklö. Dahlin Eklö. Just brukar vara. Väljes. Paragraf 17 val av medlemmar och ersättare i kommunens nämnder för åren 2001-2004. Diskussion Julfors. Ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Jag börjar med brand- och befolkningsskyddsnämnden där SFP har 7 mandat och jag föreslår följande personer. Och först säger jag ordinarie och sen ersättare. Ordinarie Lindström Mario, ersättare Andersén Thomas. Ordinarie Inborg Gunn, ersättare Fors Maj. Ordinarie Portin Gunnbritt, ersättare Maud Boris. Ordinarie Kai Ere, ersättare Håkan Eklöf. Ordinarie Borgmästare Kent, föreslås också till vice ordförande, ersättare Kung Kristine. Ordinarie Holmström Helén, ersättare Backman Göran. Dessa 26 ledamöter från SFP. Ursäkta, 6 var det. Ni kan ju gruppcheferna så kan ju stå här nära så går det snabbare med det. Varsågod Peter. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter.
Efter höstens kommunalval och Kristdemokraternas ökade understöd i Pedersöre stod det ganska snart klart att det bör ge utdelning i mera förtroendeplatser. Man hör alltid mellanåt uttryck om att ta eller undfly politiskt ansvar. En del kallar det makt. Oberoende vilken term man använder gäller regeln att någon varken kan ta mera eller mindre ansvar än det som valresultatet och väljarna befullmäktigar en till. Visst kan någon försöka undfly ansvar trots utdelning i förtroendeplatser, men jag vill ändå tro så gott om Pedersöres förtroendevalda att ingen här vill agera utan tanke på ansvar. Kristdemokraterna tillsammans med Centern är på basen av valresultatet berättigade till var femte och elfte plats i kommunstyrelser, nämnder och övriga förtroendeorgan. Kristdemokraterna yrkar varken mera eller mindre platser än vad valresultatet berättigar till. Till den del vill vi stå i ansvar för vårt agerande. Kristdemokratiska gruppen föreslår till brand- och befolkningsskyddsnämnden som ordinarie Nyman Rune och som ersättare Marina Mukkonen. Eklöv. Jag vill som Socialdemokraternas representant i denna sammanhang föreslå Sten Andersén som ordinarie, och jag föreslår honom samtidigt som ordförande i brand- och befolkningsskyddsnämnden. Hans suppleant blir Tola Löv. Då har vi. Det här var det också förslag, ja, just det, ordförande. Sten Andersén på förslag till ordförande, var det så? På förslag till ordförande, ja. Vem är vice ordförande? Borgmästare, var det så? Vice ordförande. Ja. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut, och jag konstaterar då att fullmäktige enhälligt valt dessa till brand- och befolkningsskyddsnämnden. Det Lindström, Mario med Andersén, Thomas som ersättare, Inborg Gunn med Forsmaj som ersättare, Portin Gunnbritt med Maud Bures som ersättare, Ede Kai med Eklöv Håkan som ersättare, borgmästars Kent med kung Kristin som ersättare, som då föreslås också till vice ordförande, har föreslagits till vice ordförande. Och Holmström Helen med Backman Göran som ersättare, Andersén Sten med Löv Tola som ersättare, och han har då föreslagits till ordförande, och Nyman Rune med Marina Mukkonen Marina som ersättare. Vi väljer då enhälligt dessa, och då blir Sten Andersén ordförande och borgmästars Kent vice ordförande. Så var det byggnadsnämnden. Ordförande från SFP föreslår vi följande. Ordinarie Häggblom Ralf, ersättare Boström Gunnemaj. Ordinarie Hagberg Maria, ersättare Greg Katarina. Ordinarie Dalin Bodil, ersättare Eriksson Börje. Ordinarie Riv Peter, ersättare Lassfolk Joakim. Ordinarie Matthews Nils-Erik, ersättare Backlund Jan Anders. Ordinarie Sandbacka Rita, och hon föreslås samtidigt till ordförande. Ersättare Stubb Annika. Ordinarie Forsén Lars, ersättare Alvik Fors Christian. Kristina. Christian. Tack. Östman.
Herr ordförande, Kristdemokraterna föreslår som ordinarie medlem Häggman Per-Ole och som ersättare Enlund Lilian. Eklund. Socialdemokraterna föreslår i byggnadsnämnden Hägglund Maila som ordinarie och Snellman Tage som suppleant. Ordförande, en liten korrigering. Som vice ordförande föreslår jag Matthews Nils-Erik. Diskussionen är slut beträffande byggnadsnämnden. Diskussionen är slut. Jag konstaterar då att följande väljs in i byggnadsnämnden. Häggmon Ralf med ersättare Boström Gunnemaj. Hagberg Maria, ersättare Greg Katarina. Dalin Bodil, ersättare Eriksson Börje. Riv Peter, ersättare Lassfolk Joakim. Matthews Nils-Erik, ersättare Backlund Jan Anders. Sandbacka Rita, ersättare Stubb Annika. Forsén Lars, ersättare Alvik Fors Christian. Häggman Per-Ole, ersättare Enlund Lilian. Hägglund Maila, ersättare Snellman Tage. Och till ordförande väljs Rita Sandbacka och till vice ordförande Nils-Erik Matthews. Ärendet är slutbehandlat. Följande nämnd var då centralvalnämnden. Varsågod. Ordförande, som ordinarie medlem och ordförande föreslås Melin Martin och som vice ordförande Backman Karola. Här ska ersättarna rangordnas och vi föreslår då på första plats som ersättare Vilman Johan och som andra ersättare Bergqvist Helena. Östman. Herr ordförande, Kristdemokraterna föreslår som ordinarie medlem Nygård Annabella och som tredje i ordningen som ersättare Enqvist Goy. Eklund. Och vi föreslår till centralvalnämnden Stubb Kurt och jag tror att det ska skrivas med K. Och som ersättare, om det nu sen då blir på fjärde plats kanske, Portin Solveig. Stämman. Ja, herr ordförande, för Centern föreslår vi som ordinarie i centralvalnämnden Benny Haga och som ersättare Carl Gustav Furu. Diskussionen slut. Diskussionen är slut och jag konstaterar då att följande det här ordinarie medlemmar har valts till centralvalnämnden. Ordförande Melin Martin från det här som samtidigt är ordförande, Backman Karola, vice ordförande, Stubb Kurt, Nygård, Annabella och Haga Benny som ordinarie ledamöter. Ersättare i nämnd ordning, Vilman Johan, Bergqvist Helena, Enqvist Goy, Portin Solveig och Fyry Carl Gustav. Dessa är då valda. Ärendet till den här delen slutbehandlat. Sen var det idrottsnämnden. Julfors. Ordförande, följande medlemmar föreslås från SFP. Ahlstedt Peter, ersättare Söderholm Kjell. Bergqvist Sture, ordinarie alltså, och ersättare Högnäs Rune.
Ordinarie Holmbäck Majlén. Ersättare Larsson Camilla. Ordinarie Lönnqvist Helén. Ersättare Tjekko Monika. Ordinarie Häggman Sixten. Ersättare Finnholm Sixten. Ordinarie Mård Nyblom Vivan. Ersättare borgmästars Monika. Som ordförande föreslås Häggman Sixten och som vice ordförande Alstedt Peter. Östman. Stenman. Varsågod. Ja, herr ordförande. Idrottsnämnden föreslår Centerpartiets Cisco-Lisa Sandell som obunden på vår lista. Och som ersättare kristdemokraten Tommy Jansson. Johansson. Och Eklö. Och vi föreslår här Alvik Leo med Ekstrand Majla som suppleant. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut och jag konstaterar då att följande medlemmar och ersättare har valts till idrottsnämnden. Alstedt Peter med ersättare Söderholm Kjell, Bergqvist Sture, ersättare Högnäs Rune, Holmbäck Majlén, ersättare Larsson Camilla, Lönnqvist Helén, ersättare Tjekko Monika, Häggman Sixten, ersättare Finnholm Sixten, Mård Nyblom Vivan, ersättare borgmästars Monika, Alvik Leo, ersättare Ekstrand Majla och Sandell Sisko Liisa, ersättare Johansson Tommy och till ordförande väljes Sixten Häggman och till vice ordförande Peter Alstedt. Ärendet slutbehandlat. För kulturnämnden, Julfors. Från SFP föreslår vi följande ledamöter. Andersén Wilhelms Gunn, ordinarie alltså, och hennes ersättare Virkama Kim. Ordinarie Värman Barbro, ersättare Sjöblom Carl Gustav. Ordinarie Rönn Sixten, ersättare Lindqvist Mirella. Ordinarie Rak Pia, ersättare Liljekvist Margot. Ordinarie Söderlund Fjalar, ersättare Blomqvist Rolf. Ordinarie Smeds Maria, ersättare West Sune. Ordinarie Hedman Jens Ole, ersättare Påval Anbritt. Och som ordförande föreslås Andersén Wilhelms Gunn. Tack. Östman. Herr ordförande, kristdemokraterna föreslår Nyman Christian som ordinarie och som vice ordförande samt som ersättare Axel Ann-Sofie. Eklöf. Föreslår här Björklund Ritva som ordinarie med Stordal Majbritt som suppleant. Och jag vill här påpeka för de som inte känner till det att det är en tvåspråkig kommun, så måste det finnas representanter för båda språkgrupperna i en kulturnämnd. Och vi vill då med Ritva Björklund visa att här har vi då också en människa med finska som modersmål i kulturnämnden. Så då fyller vi de krav som behövs där. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut. Jag konstaterar då att till kulturnämnden har valts Andersén Wilhelms Gunn med Virkama Kim som ersättare. Värnman Barbro med Sjöblom Carl Gustav som ersättare. Rönn Sixten med Lindqvist Mirella som ersättare. Rak Pia med Liljekvist Margot som ersättare. Söderlund Fjalar med Blomqvist Rolf som ersättare. Smeds Maria med West Sune som ersättare. Hedman Jens Ole med Påval Anbritt som ersättare. Nyman Christian med Axel Ann-Sofie som ersättare. Och Björklund Ritva med Stordal Majbritt som ersättare.
Och till ordförande väljes Andersen Wilhelms Gunn och till vice ordförande Nyman Christian. Ärendet slutbehandlat. Landsbygdsnämnden. Julfors. Från SFP föreslår vi följande. Ordinarie Kass Gustav ersättare Rosengård Pia. Ordinarie Lillmåns Britt-Marie ersättare Jansson Gunnbritt. Ordinarie Nylund Bengt ersättare Jansson Mikael. Ordinarie Björkel Barbro ersättare Snellman Johan. Ordinarie Ole Lillqvist ersättare Löv Mikael. Ordinarie Bordbacka Karola ersättare Åman Karola. Ordinarie Borgmästars Jorel ersättare Bordbacka Karina. Ordinarie Tors Glenn ersättare Maud Perole. Som ordförande föreslår vi Kass Gustav och vice ordförande Jorel Borgmästars. Så var det ja, Stenman. Ja, herr ordförande, för Centern föreslår vi i landsbygdsnämnden som ordinarie Karlstedt Raja och som ersättare Forsblom Kreger, Kristdemokraterna. Slut. Diskussionen är slut om landsbygdsnämnden. Konstaterar då att landsbygdsnämnden har valt Kass Gustav med Rosengård Pia som ersättare, Lillmans Britt-Marie med Jansson Gunnbritt som ersättare, Nylund Bengt med Jansson Mikael som ersättare, Björkel Barbro med Snellman Johan som ersättare, Lillqvist Ole med Löv Mikael som ersättare, Bodbacka Karola med Åman Karola som ersättare, Borgmästars Jörel med Bodbacka Karina som ersättare, Tos Glenn med Mord Per-Ole som ersättare och Karstedt Raja med Forsblom Greger som ersättare. Och till ordförande väljes Kass Gustav och till vice ordförande Borgmästars Jörel. Ärendet är slutbehandlat. Så var det följande nämnd och det var miljövårdsnämnden. Julfors. Ordförande. SFPs förslag till miljövårdsnämnden. Lönnqvist Kai, ordinarie, ersättare Ingerström Daniel. Ordinarie Finne Benita, ersättare Ahlstedt Yvonne. Ordinarie Vik Stefan, ersättare Åkermark Daniel. Ordinarie Enqvist Sven, ersättare Edström Peter. Ordinarie Pettersson Sten, ersättare Lassila Thomas. Ordinarie Back Susanne, ersättare Granlund Västerback Marina. Och som ordförande föreslås Enqvist Sven. Östman. Herr ordförande, Kristdemokraterna föreslår Häggblom Ullamaj som ordinarie och som ersättare Östman Katarina. Eklöv, varsågod. Och jag föreslår Paavola Maire som ordinarie och samtidigt föreslår jag henne som vice ordförande. Och hennes suppleant eller ersättare Reitti Mailis. Diskussionen är slut då det gäller miljövårdsnämnden. Jag konstaterar att miljövårdsnämnden har valt följande ordinare och ersättare. Lönnqvist Kai med Ingerström Daniel som ersättare. Finne Benita med Ahlstedt Yvonne som ersättare. Vik Stefan med Åkermark Daniel som ersättare. Enqvist Sven med Edström Peter som ersättare. Pettersson Sten med Lassila Thomas som ersättare. Back Susanne med Granlund Västerbacka Marina som ersättare. Paavola Maire med Reitti Mailis som ersättare.
Häggblom Ullamaj med Östman Katarina, visst var det som ersättare. Och till ordförande väljes Enqvist Sven och till vice ordförande Paavola Maire. Ärendet slutbehandlat. Revisionsnämnden, Sylfors, varsågod. Ordförande, jag föreslår följande personer från SFP. Ordinarie Enqvist Hansa, ersättare Kass Karl. Ordinarie Nylund Ann, ersättare Hagvik Ullamaj. Ordinarie Greg Jan, ersättare Wikström Gunnell. Ordinarie Långnabba Gärd, ersättare Sundstedt Claes Göran. Ordinarie Vernå Majvor, ersättare Vik Hästbacka Karita. Ordförande, Kristdemokraterna föreslår Tupeli Aulis till ordinarie samt vice ordförande och Axel Ulf som ersättare. Diskussionen är slut och jag konstaterar då att till revisionsnämnden så har valts följande personer jämte ersättare. Enqvist han sa, ersättare Kass Karl, Nylund Ann, ersättare Hagvik Ullamaj, Greg Jan, ersättare Wikström Gunnell, Långnabba Gärd, ersättare Sundstedt Claes Göran, Värnå Majvor, ersättare Vik Hästbacka Karita, Tupeli Aulis, ersättare Axel Ulf. Och till ordförande väljes Hans A. Enqvist och till vice ordförande Aulis Tupeli. Ärendet slutar. Så skolnämnden. Julfors. Följande personer föreslås från SFP. Ordinarie Blomqvist Håkan, ersättare Löv Yvonne. Ordinarie Storbacka Ulrika, ersättare Holmgård Jan. Ordinarie Päivilä Matti, ersättare Tjekku Marian. Ordinarie Sandberg Henrik, ersättare Rai Tage. Ordinarie Hell Tarja, ersättare Sundqvist Gunvor. I den här nämnden ska också ingå två representanter för det finskspråkiga och därför slår jag Mård Tarja och ersättare Salminen Aki och ordinarie Tervola Päivi och ersättare Niittyniemi Ari-Pekka. Som ordförande föreslår jag Henrik Sandberg, som vice ordförande Blomqvist Håkan. Östman. Ordförande, Kristdemokraterna föreslår till skolnämnden som ordinarie Lindfors Ralf och som ersättare Enqvist Tina. Vi föreslår Sjö Mary som ordinarie med Alström Karina som hennes ersättare. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut och jag konstaterar då att till skolnämnden har valts följande ordinarie personer och medlemmar och ersättare. Blomqvist Håkan, ersättare Löv Yvonne. Storbacka Ulrika, ersättare Holmgård Jan. Päivilä Matti, ersättare Tjekku Marian. Sandberg Henrik, ersättare Rai Tage. Hell Tarja, ersättare Sundqvist Gunvor. Tervola Päivi, ersättare Niittyniemi Ari-Pekka. Mård Tarja, ersättare Salminen Aki. Sjö Möri, ersättare Alström Karina. Lindfors Ralf, ersättare Enqvist Tina. Och till ordförande väljes Henrik Sandberg och till vice ordförande Håkan Blomqvist
ärendet är slutbehandlat. Så var det skolnämndens svenska avdelning, Julfors. Ordförande, följande personer föreslås från SFP. Ordinarie Holmgård Jan, ersättare Kärbs Peter. Ordinarie Löv Yvonne, ersättare Greg Britt-Marie, E på slut. Ordinarie Storbacka Ulrika, stavas med C. Ersättare Blomqvist Håkan. Ordinarie Tjekko Marianne, ersättare Löv Ulla-Britt. Ordinarie Päivilä Matti, ersättare Matthews Håkan. Ordinarie Sandberg Henrik, ersättare Rai Tage. Ordinarie Heltarja, ersättare Sundqvist Gunvor. Som ordförande föreslås Henrik Sandberg och vice ordförande Tjekko Marianne. Tack. Östman. Ordförande, Kristdemokraternas representanter i svenska avdelningen är samma som i skolnämnden, alltså Lindfors Ralf som ordinarie och ersättare Enqvist Tina. Eklöf. Ja, ordförande, jag föreslår här samma personer i svenska avdelningen som i skolnämnden, alltså Sjö Mary som ordinarie och Karl Alström Karina som ersättare. Diskussionen slut beträffande svenska, skolans svenska avdelning. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att följande personer har valt sin, deras ersättare har valt sin i nämnden. Som medlemmar Holmgård Jan, ersättare Kärbs Peter, Löv Yvonne, ersättare Greg Britt-Marie, Storbacka Ulrika, ersättare Blomqvist Håkan, Tjekko Marianne, ersättare Löv Ulla-Britt, Päivilä Matti, ersättare Matthews Håkan, Sandberg Henrik, ersättare Rai Tage, Hell Tarja, ersättare Sundqvist Gunvor, Sjö Märi, ersättare Alström Karina, Lindfors Ralf, ersättare Enqvist Tina, och till ordförande väljes Henrik Sandberg och till vice ordförande Marianne Tjekko. Ärendet slutbehandlat. Sen är det skolnämndens finska avdelning. Julfors. Som ordinarie föreslår jag Tervola Päivi och ersättare Suhonen Maria. Ordinarie Salminen Aki, ersättare Kuoppala Eija. Ordinarie Mård Tarja, ersättare Järvinen Liisa. Ordinarie Niittyniemi Ari-Pekka. Och följande ordinarie Tapanainen Risto. Underhandlar med Centerpartiet om att de ska sätta ordinarie. Som ordförande föreslås Tervola Päivi och som vice ordförande Mård Tarja. Östman. Ordförande, Kristdemokraternas representanter i finska avdelningen är ordinarie Tupeli Seppo och som ersättare Tupeli Irja. Stenman. Ja, herr ordförande, vi föreslår från Centern som ordinarie Anna Lund och som ersättare Tapani Hautamäki och Anna-Lisa Lund. Vi får ha två ersättare. Lund, Anna-Lisa. Som ordinarie. Som ersättare. Ja, Anna Lund som ordinarie. Och Anna-Lisa Lund som ersättare. Så får vi det här förslaget en gång till. Hautamäki,
För vem var Hautamäki? Var han för Tapanainen Risto? Eller vem var han? Tapani Hautamäki. Ja. En ordinarie och Anna-Lisa Lund den andra. Och ordinarie Anna Lund. Seppi Anna Lundin ordinarie. Ja. Ersättare Tapani Hautamäki och Anna-Lisa Lundin. Men vem är Anna-Lisa Lund ersättare för? Hon är ersättare för Anna-Lisa. Men det kan inte vara två ersättare åt en person. Det måste vara åt någon annan. Ja, vi har en uppgörelse med Seppi. Ja, just. Vi har en uppgörelse med Seppi att vi fick två. Men vi måste få en av det här måste vara ersättare för någon. Ja, är det så? Ja, så måste det vara. Så det kan ni fundera på er åt där åt Eklöven. Jag föreslår som ordinarie Alanen Anne. Hennes ersättare Hauki Rauma. Taisto. Den andra platsen är Karhu Pekka, ordinarie. Ersättare Ojalehto Heimo. Östman. Ordförande, för att få det här riktigt intressant så ska jag föreslå som Kristdemokraterna har kommit överens om i det här grundavtalet med Torvald Julfors. Där har vi Kaipio Ensio som ersättare för Centerns Lund Anna. Julfors. Enligt min lista så har jag faktiskt 9 ordinarie och 9 ersättare. Ja. Ska vi repetera? Ja, det är bäst. Tervola Päivi, Suhonen Maria, Salminen Aki, Kuoppala Eija, Mort Tarja, ersättare Järvinen Liisa. Sen hade jag Niitty Niemi, Ari Pekka, där hade jag inte antecknat någon ersättare. Och sen hade jag Tapanainen Risto, och där hade jag inte antecknat någon ersättare. Ja. Men enligt den överenskommelsen som vi hade med Centern att erbjuda ersätta platser åt dem kunde vi föreslå för Tapa Niittyniemi Ari-Pekka, ersättare Hautamäki Tapani. För Tapanainen Risto skulle vi föreslå Lund Anna-Lisa. Var det rätt? Ja. Om jag får gå vidare då. Så var väl Socialdemokraternas namn korrekta. Där var Alanen Anne, Ojalehto Heimo och Karhu Pekka. Alanen Anne, Hauki Rauma Taisto, Karhu Pekka och Ojalehto Heimo. Tupeli Seppo och ersättaren var där då Tupeli Irja. Och sen Lund Anna och ersättare för den skulle vara Kristliga förbundets Kaipio Ensio. Nu börjar det klara. Också för ordförande. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut och jag konstaterar att följande som tillhör den skolnämndens finska avdelning är medlemmar och ersättare Tervola Päivi, ersättare Suhonen Maria, Salminen Aki, ersättare Kuoppala Eija, Mord Tarja, ersättare Järvinen Liisa, Niittyniemi, Ari-Pekka, ersättare Tapani Hautamäki. Tapanainen Risto, ersättare Anna-Lisa Lund. Alanen Anne, ersättare Hauki Rauma,
taisto. Karhu Pekka ersättare, Ojalehto Heimo, Tupeli Seppo ersättare, Tupeli Irja, Lund Anna ersättare, Kaipio Ensio. Otil ordförande väljes Päivi Tervola, otil vice ordförande Tarja Mård. Väljes diskussionen är slut beträffande skolnämndens finska avdelning. Så var det socialnämnden. Julfors. Från SFP-håll föreslår vi som ordinarie Vigbritt Inger, ersättare Ek Jussila Göre. Ordinarie Julfors Torvald, ersättare Cederblom Gunnbritt. Ordinarie Ingerström Marit, ersättare Edström Benny. Ordinarie Tjekko Gui, ersättare Sandström Jan-Erik. Ordinarie Sjöblom Agneta, ersättare Berger Helena. Ordinarie Granstubb John, ersättare Snellman Alf. Ordinarie Jednes Ann-Sofie, ersättare Holmqvist Nybacka Kari. Som ordförande föreslås Tjekko Gui och som vice ordförande Vigbritt Inger. Östman. Ordförande Kristdemokraterna föreslår borgmästars Joakim som ordinarie och klassfolk Ylva som ersättare. Eklö. Jag föreslår Stordal Maj-Britt som ordinarie, Jansson Stig som ersättare. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut. Jag konstaterar följande. Personer har valts in i socialnämnden och deras ersättare Vik, Britt Inger, ersättare Ek Jussila Görel, Julfors Torvald, ersättare Cederblom Gunnbritt, Ingersson Marit, Edson Ben, Tjekko Gui, ersättare Sandström Jan-Erik, Sjöblom Agneta, ersättare Berger Helena, Granstubb John, ersättare Snellman Alf, Jednes Ann-Sofie, ersättare Holmqvist Nybacka Karin, Stordal Maj-Britt, ersättare Jansson Stig, borgmästare Joakim, ersättare Lassfolk Ylva, och till ordförande väljes Gui Tjekko och till vice ordförande Britt Inger Wik. Ärendet är slutbehandlat. Då var det tekniska nämnden. Det har varit gott glid hittills, ordförande, och gått bra, och det har bästa samförstånd kommit. Då kommer vi till tekniska nämnden och jag begär om att ordförande ska ajournera mötet på grund av att vi inte här uppfyller kvoterna så att det är rätt proportion man-kvinna. Att det måste ju vara minst 40% kvinnor eller män i en nämnd. Här är uppfylls inte det förhållande för att vi har bara 33% kvinnor. Så därför ber jag att ordförande ajournerar mötet och att vi kan i samförstånd reda ut det här så att vi får ett rätt valt organ. Halvtimme. Kas. Ordförande, i början av fullmäktigemötet så berättar ju Östman över hur man tar ansvar och icke vill ha varken mer eller mindre än vad man är förtjänt av. Nu har jag suttit och räknat, och till min stora förvåning, när vi nu kommer i en situation då är problem med kvoteringen, könskvoteringen, så noterar jag att Kristliga och Centern har hittills nästan till 70% män. Då ställer jag frågan nu, var är de ansvariga? Fortsätter ni? Tar ni fortfarande ansvar för det? Och jag tycker att där hälsningen kan man väl få ge före vi går på en förhandlingspaus.
Östman. Ordförande, bästa fullmäktige, och till min gode vän och gode talare Gustav Kass så vill jag informera om följande. Alltså, när man fördelar platserna efter ett kommunalval så vill man förhandla och man diskuterar och manglar från och till. Jag har i mycket god tid diskuterat frågan med fullmäktige ordförande Julfors, informerat honom. Ingen har meddelat om att detta borde rättas till förrän nu kväll. Nämligen räknesättet då när vi har gått in på det här med nämnderna. Till exempel när vi diskuterar ordförandeskap i nämnd. Att vi borde ju då också få en ordförande i någon nämnd. Då meddelades att nej, det räknas inte på det sättet utan man fastställer nämnd för nämnd. Alltså då borde man också använda sig av samma räknesätt när man fastställer en nämnd med könskvoteringen. Det är ju inte, vi tar ju inte alla nämnderna på en gång utan vi tar en nämnd åt gången. Jag är medveten om att vi har en kvinna för lite på ordinarie plats. På andra sidan så uppfyller vi väl villkoren på ersättarplats och där har vi också gått i mötes på det förhandlingsmöte som vi hade då här före gruppmötena ikväll. Och jag tycker på det sättet att vi har iklätt oss ansvar. Vi har en plats att dela. Det är mycket svårt att få en person att bli så att säga tvåkönad. En diskussion. Gustav Kass. För att jag ska vara helt tydlig i frågor så var det het. Är även kristliga bundna till könskvotering i det här nämndmedlemmar som de föreslår? Eller är det andra som ska se till att även kristliga skot uppfylls? Då jag prickar över genan så kan man räkna på lite olika sätt. Utan 2, 4, 6, 8, 10, 12 kryss så har jag 3 kvinnor på kristligas. Ja, Östman. Och då är den här diskussionen slut. Då som är ordförande, alldeles rätt räknat förutom på ett kryss att vi tog det väl ha, om du räknar till 12 så har vi 4 kvinnor av vilka då 2 är centern och 2 är kristliga. Alltså om vi räknar med centralvalnämnden. Det här är ett problem som kunde ha meddelats klart från SFP ett betydligt tidigare skede att de förväntar sig till 100% att vi uppfyller könskvoteringen när man räknar totala nämnderna. Jag har gett chansen att 2 gånger att meddela listorna klart och tydligt men vi har inte fått några papper från den andra parten och härmed så uppstår detta dilemma. Lite onödigt sent. Det kunde eventuellt ha gått till rättas till om vi hade fått budet i ett betydligt tidigare skede. Passionerar vi möte och vi den halvtimme alltså 9:10 och det här och då hoppas jag att vi kan fortsätta möte under tiden kan vi väl dricka kaffe. Kan jag passa på att dricka kaffe? 9:10.
närvarande på plats, så vi kan väl fortsätta sammanträdet trots att det är en minut före. Men månne vi inte, eftersom vi alla är här, så kan vi fortsätta. Och då var det ajournerade möte, så var det tekniska nämnden, och då är det Torvald Julfors. Ordförande kan konstatera att en kopp kaffe och underhandlingar i bästa samförstånd ger resultat, och att vi har ansvarskännande vänner här i vår församling. Jag föreslår som ordinarie Finne Per-Erik, Härmälä Jarl ersättare. Ordinarie Dalin Gunilla, ersättare Lillrank Majlin. Ordinarie Dalin Christian, ersättare Sundqvist Jan Henrik. Ordinarie Nylund Rebecka, ersättare Jansson Helena. Ordinarie Berger Håkan, ersättare Östman Benny. Ordinarie Alvik Fors Karita, ersättare Snårbacka Tom. Ordinarie Lassfolk Leif, ersättare Häggqvist Lilian. Som ordförande föreslås Finne Per-Erik, och som vice ordförande Alvik Fors Karita. Tack. Östman. Herr ordförande, bästa fullmäktige, efter en del underhandlingar med fullmäktige gruppordförande Julfors och en del inofficiella underhandlingar med Gustav Kass, så klarnade det för Kristdemokraterna att det är vi som bör krypa till korset och iklä oss detta ansvar. Och det tog då en stund, så hade vi skaffat en kvinna. Härmed så föreslår vi då som ordinarie för Kristdemokraterna tekniska nämnden Dalin Helena, och som ersättare Sundqvist Björn. Och jag föreslår här Andersen Sten som ordinarie med Korkea Aho Raimo som ersättare. Tack. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut, och jag konstaterar då att följande personer valts in i tekniska. Tekniska nämnden. Det är Finne Per-Erik, ersättare Härmälä Jarl, Dalin Gunilla, ersättare Lillrank Majlin, Dalin Christian, ersättare Sundqvist Jan Henrik, Nylund Rebecka, ersättare Jansson Helena, Berger Håkan, ersättare Östman Benny, Alvik Forskarita, ersättare Snorbacka Tom, Lassfolk Leif, ersättare Häggqvist Lilian, Andersen Sten, ersättare Korkea Aho Raimo, Dalin Helena, ersättare Sundqvist Björn. Och till ordförande väljes Per-Erik Finne, och till vice ordförande Alvik Fors Karita. Det är för mycket kara. Jaha. Vad gör vi åt det?
en skapande paus här. Ja. Det är ju så satt om inte... Ja. Torvald Julfors, varsågod. Ordförande, jag föreslår att istället för Östman Bennu skriver Vit Monika. Vit Monika. Är det nu? Vi måste... Är det, säger sekreteraren... Följer vi kraven nu då? Vi tar det från början då, det här uppräknandet, så får vi se om vi kommer till ett lagenligt resultat. Det är alltså Finnepär Erik, ersättare Härmälä Jarl, Dalin Gunilla, ersättare Lillrank Majlén, Dalin Christian, ersättare Sundqvist Jan Henrik, Nylund Rebecka, ersättare Jansson Helena Berger, Håkan ersättare skulle bli då Vit Monika. Alvik Forska Rita ersättare Snorbacka Tom. Lassvolk Leif ersättare Häggqvist Lilian. Andersen Sten ersättare Korkeaho Raimo. Och Dalin Helena ersättare Sundqvist Björn. Är diskussionen nu slut? Diskussionen är slut om tekniska lämnen. Och till ordförande väljes då Per-Erik Finne och vice ordförande Alvik Fors Karita, som tidigare sades ärendet slutan. Då har vi paragraf 17 slutbehandlad. Och så går vi till paragraf 18, val av medlem och ersättare i skoldirektioner för åren 2001-2004, och det här diskussion, Julfors. Ordförande, bästa fullmäktigeledamöter. Skolornas direktioner har 5 medlemmar, och som redan framkommit så har Kristliga förbundet och Centerpartiet ett valförbund rätt till var femte plats. Så de här direktionerna så har vi utsett i bästa samförstånd med våra motparter här. Och vi har kommit överens om på det sättet att jag föreslår samtliga medlemmar. Eftersom vi inte av dessa medlemmar som egentligen från början är föreslagna på föräldramöten på något sätt vill skriva partibeteckningar. Så att de är främsta hand föräldrar. Nu finns det här i varierande utföranden, och handstilarna varierar från vitsord 4 till 9, det som jag har skrivit själv. Högstadium och perusgymnasium. Vi kan börja med Susik högstadium. Ja. Det finns här då förslag om att som ordinarie väljs Kärps Peter, också som ordförande, ersättare Lindell Anne. Pettersson Kristina, vice ordförande, och som hennes ersättare Sundqvist Jan. Jag har för mig att det kunde ha varit Jan Henrik också. Är det rätt uppfattat att det ska vara Jan Henrik? Det är Jan. Ursäkta. Sen ordinarie Inborg Gunn och ersättare Mård Alf. Ordinarie Pettersson Ulla, ersättare Granlund Gärd. Ordinarie Törnqvist Rune och ersättare Eglö Marianne. Är diskussionen slut beträffande Sosik högstadion?
diskussionen är slut. Jag konstaterar då att dessa har valt, så till ordförande har du valt Garps Peter och vice ordförande Pettersson Kristin. Då tar vi Pedersöre gymnasium. Pedersöre gymnasium. Som ordinarie ordförande föreslås Sandström Jan-Erik, ersättare Stenmark Tore. Som vice ordförande Audas Vilman Ann-Marie och ersättare Annette Julfors. Ordinarie Dalin Christian, ersättare Backman Margareta. Ordinarie Kjellman Leif, ersättare Stenvall Tom. Ordinarie Holmqvist Nybacka Karin, ersättare Lindfors Susanne. Diskussionen är slut och jag konstaterar att dessa har valts och till ordförande har då valts Jan-Erik Sandström och till vice ordförande Audas Vilman Ann-Marie. Ärendet är slutbehandlat till den delen. Varsågod. Var det följande? Ordförande, så tänkte jag ta SS-skolorna och börja med Bäckby skola. Ordinarie ordförande Sandbacka Alf, ersättare Lindström Greger. Ordinarie Alvik Harry, ersättare Pesämä Jorma. Alvik Harry ska samtidigt fungera som vice ordförande. Ordinarie Maud Annemaj, ersättare Alvik Gunn. Ordinarie Mattbäck Johan, ersättare Backström Lars. Ordinarie Lassila Inger, ersättare Bodbacka Ingerud. Diskussionen slut beträffande Bäckby skola. Slut. Jag konstaterar att dessa har valts och att till ordförande valts Al Sandback och till vice ordförande Harry Alvik. Till den här delen slutbehandlat så är det Lappfors skola. För Lappfors skola föreslår jag ordförande Hökul Jens, ersättare Hinka Tina. Vice ordförande Granvik Maja, ersättare Lind Mats. Sedan ordinarie Sederberg Rune, ersättare Wikström Anja. Ordinarie Vik Ulla, ersättare Holm Marika. Ordinarie Storbacka Hans, ersättare Västerback Ue. Diskussionen slut beträffande Lappfors skola. Diskussionen är slut och jag konstaterar att dessa har valts. Och till ordförande väljes då Jens Högkull och till vice ordförande Granvik Maja. Ytteresse skola. För Ytteresse skola. Ordförande Eriksson Anna-Maria, ersättare Klemets Tordis. Vice ordförande Snellman Oe, ersättare Kung Ingalis. Ordinarie Wernström Susanne, ersättare Eklund Mikael. Ordinarie Smeds Elisabeth, ersättare Klemets Agneta. Ordinarie Eklund Guy, ersättare Björkell Sixte. Diskussionen är slut beträffande Ytteresse skola. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att dessa uppräknade personer har valts till skoldirektionen och att till ordförande har valts Anna-Maria Eriksson och till vice ordförande O.S. Nellman. Ärendet till denna del slutbehandlat. Överesse skola. Överesse skola. Ordförande Pettersson Jan-Erik, ersättare Lindfors Susanne. Vice ordförande Alvik Paula, ersättare Finnholm Margareta. Ordinarie Kjellman Peter, ersättare Nybacka Ola. Ordinarie Pettersson Rune, ersättare Westkai. Ordinarie Vän Karina, ersättare Gunnell Kristel. Diskussionen är slut beträffande Överesse skola. Diskussionen är slut. Jag konstaterar då att dessa nämnda personer har valts till skoldirektionen jämte då ersättare och till ordförande Jan-Erik Pettersson och till vice ordförande Paula Alvik. Då har inte ordföranden någon lista på följande. Ordförande, jag fortsätter i sakta mak sedan med de här skolorna. Sedan kan jag lämna åt sekreteraren de här mer eller mindre välskrivna förslagen. Edsby skola. Ordförande Sven Grankulla, ersättare Gunnevi Tupeli. Vice ordförande Camilla Wiklund, ersättare Ulrika Storbacka.
Ordinarie Peter Rip. Ersättare Jan-Erik Högholm. Ordinarie Karin Åman. Ersättare Mia Eklund. Ordinarie Håkan Johansson. Ersättare Rune Högnäs. Är diskussionen beträffande här är också Edsevön koulusta tar det. Tar det på skolan. Men jag kan räkna upp dem här så det här med samma depopopplär. Så det var Edsevön skola som fick alla det här. Och det är då det här till diskussionen slut om Edsevön skola. Diskussionen är slut och jag konstaterar då att den här nämnda personen har valts. Att till ordförande har valt Sven Grankulla och till vice ordförande Camilla Wiklund. Här är, och då konstaterar jag att till den här delen så är ärendet slutbehandlat. Edsevön koulu, jag kan räkna upp dem här. Ari-Pekka Niittyniemi, ordförande, ersättare Satu Niittyniemi. Päivi Tervola, vice ordförande, ersättare Kalervo Tervola. Maria Suhonen, ersättare Aki Salminen. Pekka Karhu, ersättare Kirsi Karhu. Anne Alanen, ersättare Eija Kuoppala. Ja diskussionen slut om Edsevön koulu. Diskussionen slut, jag konstaterar då att dessa har valt direktionen för Edsevön koulu. Att till ordförande då valt Ari-Pekka Niittyniemi och till vice ordförande Päivi Tervola. Så var det följande skola, vad det var? Det är Kyrkoby skola. Här är lite ändringar så jag ber sekreteraren vara uppmärksam så får det rätt för att här finns också pilar. Häggblom Hans, ordförande. Ersättare Blomström Carita. Vice ordförande Bjorn Britt-Marie. Ersättare Sandvik Barbro. Ordinarie Portin Gunn-Britt, ersättare byggmästare Thomas. Ordinarie Carola Häggblom, ersättare Ekblom Henrik. Ordinarie Sundqvist Jan Henrik, ersättare Jednäs Jan Olof. Här är då Kyrkoby skola. Diskussionen är slut om Kyrkoby skola. Dessa har då valts till det här Kyrkoby skolas direktion och till ordförande har då valts Hans Häggblom och till vice ordförande Britt-Marie Bjorn. Följande skola, det var? Östens skola. Ordförande Sonja Enqvist Nyman. Ersättare Annette Backlund. Vice ordförande Kristin Lind Kangas. Ersättare Annika Nylund. Ordinarie Kerstin Norman. Ersättare Gui Isakas. Ordinarie Bo Erik Östman. Ersättare Tom Nyman. Ordinarie Johan Rosengård, ersättare Allan Öst. Här kan jag notera då jag ser att skolnämndens personalens representant finns nämnt i det här förslaget att enligt det praxis som vi införde efter förra kommunalvalet var att personalens representanter och lärarrepresentanterna i dessa direktioner utses av skolnämnd. Och
tror det också antecknas i denna paragraf om det kan omfattas sedan av alla. Det föreslår jag. Ja. Här är då det här direktionen för Östens skola, och det då det här är diskussionen slut om. Men diskussionen är slut, och jag konstaterar att dessa har valts som nämndes här, och att ordförande Sonja Enqvist Nyman och till vice ordförande Kristina Lind Kangas. Ärendet beträffande direktionen för Östens skola, jag hoppas att sekreteraren får klart för sig. Följande skola är Lepplats skola, och där har jag följande förslag. Ordförande Yvonne Ahlstedt, ersättare Kjell Söderholm, vice ordförande Peter Kärbs, och ersättaren tror det vara Erling Hellund. Kan det vara det? Ordinarie Rune Östman och ersättare Henrik Häggblom. Ordinarie Elisabeth Snellman, ersättare Yvonne Sundström. Ordinarie Marianne Asfors och ersättare Lilian Åstrand Blomqvist. Ja, diskussionen om Lepplaks skola slut. Diskussionen är slut, och jag konstaterar då att dessa namn som räknats upp här och blivit valda, och till ordförande Yvonne Ahlstedt och till vice ordförande Peter Kärps. Följande skola var? Forsby skola. Ordinarie Johansson Sören, och också som ordförande. Ersättare Melin Anso. Vice ordförande Lillmons Britt-Marie, ersättare Österholm Ann-Katri. Ordinarie Blomqvist Håkan, ersättare Joskit Thomas. Ordinarie Backlund Marie-Louise, ersättare Kock Kenneth. Ordinarie Lassila Harald, ersättare Björklund Maj. Är diskussionen om Forsby skolas direktion slut? Diskussionen är slut, och jag konstaterar att dessa då blivit valda som nämndes här, och att Johansson Sören är ordförande och Lillmans Britt-Marie vice ordförande. Ärendet är till den där helen slut, och vi fortsätter med följande skola. Vännäs skola. Ordförande Kroksjö Lena, ersättare Salo Anders. Vice ordförande Ekman Frank, ersättare Fredriksson Johan. Ordinarie Lönnvik Rainer, ersättare Levlin Lilja. Ordinarie Ahlström Karina, ersättare Nylund Markus. Ordinarie borgmästars Yvonne, ersättare Lövqvist Gunnbritt. Vännäs skola direktion diskussion. Om ingen har någonting att invända, så väljer vi dessa, och till ordförande väljs då Kroksjö
Lena och till vice ordförande Ekman från följande skola. Sundby skola, ordförande Thomas Snellman. Ersättare Åsa Snellman Björklund eller Åsa Björklund Snellman. Vilken mån? Björklund Snellman. Åsa Björklund Snellman. Vice ordförande Johan Sundvik. Ersättare Mikael Jansson. Ordinarie Mats Koll. Ersättare Stefan Solvi. Ordinarie Britt-Marie Gregg. Ersättare Annette Sundström. Ordinarie Carola Vannes. Ersättare Mikael Vannes. Är diskussionen slut om Sundby skola? Diskussionen är slut. Konstaterar du att dessa som nämnts valt så till ordförande har vi valt Thomas Snellman och till vice ordförande Johan Sundvik. Följande skola. Kolby skola. Ordförande Mats Nylund. Ersättare Jyrki Määttä. Vice ordförande Annika Snellman. Ersättare Anna-Karin Snellman. Ordinarie Ingmar Snellman. Ersättare Jan-Erik Mård. Ordinarie Agneta Kråkström. Ersättare Linnea Kulla. Ordinarie Peter Salin. Ersättare Christer Mård. Diskussionen om Kolby skolas direktion slut. Diskussionen är slut och jag konstaterar då att de nämnda har blivit valda och att de ordförande har valts Mats Nylund och de vice ordförande Annika Snellman. Och då är det följande skola. Heimbacka skola. Ordförande Ola Mård. Ersättare Markus Snellman. Vice ordförande Julfors Anette. Ersättare Lassfolk Sara. Ordinarie Fagerlund Barbro. Ersättare Ann-Britt Östman. Ordinarie Tom Granlund. Ersättare Boris Mård. Ordinarie Jan Ström. Ersättare Kurt Östman. Heimbacka skolas direktion. Diskussionen slut. Diskussionen är slut och jag konstaterar då att de nämnda har blivit valda och till ordförande Olav Mård och till vice ordförande Annette Julfors. Följande skola. Purmuskolas direktion. Ordförande Mattius Håkan, ersättare Hagström Kar. Vice ordförande Löv Ulla-Britt, ersättare Robert Vilma. Ordinarie Backlund Jan Anders, ersättare Hägg Nina. Ordinarie Vilfors Jan, ersättare Vilfors Gunne. Ordinarie Åman Karola, ersättare Nylund Bernt. Här är då Purmo skolas direktion. Är diskussionen slut beträffande Purmo skolas direktion? Den är slut och vi konstaterar då att de här personerna som nämnts har valt så att de vice ordförande har valt Håkan Mattius och de vice ordförande Ulla-Britt Lööf.
ärendet är slutbehandlat i den här delen, och då torde vi också ha paragraf 18 i och med detta slutbehandlad. 18 är alltså slutbehandlad. Paragraf 19, val av medlem och ersättare interkommunala organ och samkommuner. Diskussion. Julfors. Ordförande, bästa fullmäktigeledamöter. Jag ska försöka hålla reda på cirka 270 namn ikväll, och blir allt rätt så är det mer än ett under. Jag ska börja med Österbottens förbund, där SFP har tre platser, och där föreslår jag till representantskapet följande personer: Höglund Bo Sandfrid, ersättare Nylund Rebecka, Sittra Allan, ersättare Kjellman Ulla, Asp Karin och hennes ersättare Petti Bo. Sedan i gällande samkommun, vi kan ägna dem. Det är så dyrt så vi kan ägna dem. En tanke. Österbottens förbund alltså, då är diskussionen slut beträffande det. Finns det andra förslag? Diskussionen är slut. Jag konstaterar då att det här, att de som nämnts här, jag börjar inte räkna upp dem, utan de som nämnts här har blivit valda. Följande, så fort. Ordförande, följande interkommunala organ som förkortningen SÖFUK, förkortad SÖFUK, Svenska Österbottens förbund för utbildning och kultur. Där har vi valt följande ordinarie medlemmar: Eriksson Roger, Snellman Sixten och Smed Maria. Ersättare för Eriksson Roger är Öström Maj, för Snellman Sixten Andersén Wilhelms Gunn, och den tredje ersättarplatsen har vi. Ordförande, bästa fullmäktige, för att spara SFP-gruppordförandens röst lite, så hoppar vi upp allt emellanåt och meddelar att Kristdemokraternas har som ersättare Nyman Christian. Ersättare för, var det ersättare för Smeds Maria eller vem var det? Ja, ersättare för Smeds Maria. Så var det, då kan vi väl välja dessa, representera kommunen, välja, och så går vi till samkommunen för Jakostads nedens hälsovårdscentral. Där är följande personer föreslagna: ordinarie Julfors Torvald, ersättare Jansson Torleif. Ordinarie Edström Bo, ersättare Wikrittinger. Ordinarie Asp Karin, ersättare Edström Britt. Ordinarie Granstub John, ersättare Hell Tarja. Kan vi då välja dessa till hälsovårdscentralen? Välja det här nämnda Vasa sjukvårdsdistrikt. Ordförande, Vasa sjukvårdsdistrikt. Ordinarie Höglund Bo Sandfrid, ersättare Julfors Torvald. Ordinarie Audas Vilman Anmari, ersättare Smeds Maria. Eklund. Och här föreslår vi Eklund Gudom som ordinarie och Paavola Maire som ersättare. Diskussionen slut om det Vasa sjukvårdsdistriktsrepresentanter. Diskussionen är slut och vi konstaterar att det här är valda. Då var det här svåra namnet, Norra Svenska och så vidare. Äntligen Sixten som skulle få säga det här namnet varje gång. Varsågod. Förkortningen NSÖY. Ordinarie
Enqvist Hans A, ersättare Andersén Wilhelms Gun. Ordinarie Sandberg Henrik, ersättare Sundqvist Rolf. Ordinarie Kjellman Ulla, ersättare Lassfolk Leif. Är diskussionen slut om dessa? Kan dessa väljas? Du väljas. Korpulla. Till Korpulla samkommun föreslår vi följande. Ordinarie Tjekko Gui, ersättare Portin Kristina. Ordinarie Vikbritt Inger, ersättare Forsén Lars. Diskussionen slut om Korpulla samkommun. Diskussionen slut om vi väljer dessa. Eskon och så vidare. Ordförande Eskon socialipalvelun någonting kuntayhtymä. Ordinarie medlem Heltarja, ersättare Sandbacka Riitta. Ordinarie Paananen. Arvoisa puheenjohtaja, valtuusto. Kristillisdemokraattinen valtuustoryhmä esittää varsinaiseksi jäseneksi Eskoon sosiaalipalvelun kuntayhtymään Paananen Timo. Eklö. Till ersättare föreslår vi Maj-Britt Stordal. Är diskussionen slut om denna? Och om diskussionen slut så väljer vi dessa till Eskoon sosiaalipalvelujen kuntayhtymä. Siis vad det så heter. Väljes Kronoby folkhögskola. Ordförande föreslår följande medlemmar. Ordinarie Eriksson Roger, ersättare Lillqvist Ole. Ordinarie Smeds Maria, ersättare Vik Hästbacka Karita. Ordinarie Snellman Sixten, ersättare Heltari. Diskussionen slut om detta. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att dessa har valts till representanter i Kronoby folkhögskola. Så var det Keski-Pohjanmaan ammattikoulu kuntayhtymä. Ordförande, där föreslår jag som ordinarie Palm Vidar och ersättare Hell Tarja. Och till ordinarie medlem här föreslås Björklund Ritva. Östman. Kristillisdemokraatit esittävät varajäseneksi Keski-Pohjanmaan ammatillisen koulutuksen kuntayhtymään Tupeli Aulis. Är diskussionen slut om det här den här samkommunen? Och vi väljer då dessa till våra representanter där. Ordförande. Ja. Då var det nämndemän vid tingsrätten. Föreslå följande personer som nämndemän vid tingsrätt. Kass Karl. Lassfolk Henrik. Englund Tuula. Diskussion om dessa. Diskussionen slutar vi välja dessa till nämndemän vid tingsrätten. Så var det medlemmar i polisdelegationen. I polisdelegationen föreslår vi följande medlemmar. Ordinarie Rosengård Inga-Britt, ersättare Lönnqvist Hasse. Ordinarie Pettersson Jan-Erik, ersättare Mokkonen Ann-Charlotte. Diskussionen slut om polisdelegationen. Slut och vi väljer då dessa till polisdelegationen. Så var det gode män vid fastighetsförrättningar. Ordförande, här har funnits en lista på gode männen i någon mån korrigerad är den. Jag läser upp följande förslag till gode män. Eklund Kurt, Heikkilä Esko, Jansson Gui, Jansson Torleif,
Löstedt Stig, Värman Olav, Nyström Thomas, Höglund Sverre, Lillqvist Kent, Mård Per-Ole, Enlund Karina, Bordback Karola, Enqvist Gunilla, Björk Kjell Barbro, Eklund Ralf, Långnabba Gärd, Nyman Jörgen, Vit Hans, Lönnqvist Hasse, Backstedt Göran, Borgmästa Sky, Ena Algott, Flink Erik, Granvik Maja, Häggman Roger, Långsjö Ole, Mattbäck Fredrik, Brännkärr Göran, Karlstedt Ulf. Och den finns nog här, men här finns också annat. Jag kan nog överlämna det. Kan vi då välja dessa, eller diskussionen slut beträffande den här gode männen fastighetsförrättningen? Man kan ju säga det att nämndemännen till jorddomstolen inte väljas mera, därför att det är tingsrätten i Vasa som sköter det här jorddomstolens uppgifter. Så att där behövs det inga. Kan vi då välja det här, dessa till detta väljes. Så var det. Sen. Utbildningsnämnden Jakobstad och så vidare. Utbildningsnämnden i Jakobstad samt finska avdelningen, därför det slår vi Miettinen Sisko. Hon är inte bosatt i... Jaha, Tervolapäiviä. Tervolapäiviä. Sisko Miettinen on flyttat från kommunen. Finns det andra förslag? Vi väljer Päivi Tervola till detta. Direktionen för finska högstader, och där är det då Päivi Tervola också istället för som ersättare. Ja. Kan vi också välja henne dit? Välja. Och så var det direktionen för specialundervisning. Där föreslår jag som ordinarie Snellman Charlotte och ersättare Sågfors Max. Diskussionen är slut och vi väljer dessa. Och så var det nämnden. Ja. Just det. Nämnden för avfallsärenden. Eklöf. Här föreslår jag Paavola Maire till nämnden för avfallsärenden. Ordförande. Djurfors. Som suppleant föreslår jag Enqvist Sven. Eller ersättare. Tack. Kan vi då välja Paavola Maire till ordinarie och till ersättare Enqvist Sven. Väljes. Då har vi paragraf 19. Val av medlem och ersättare interkommunala organ och samkommuner för åren 2001-2004 slutbehandling. Paragraf 20. Försäljning av markområdet i Söders gräv och transport. Diskussion. Diskussionen är slut. Jag kan konstatera att kommunfullmäktige enhälligt beslutat enligt med styrelsens förslag är en slutbehandling. Paragraf 21. Godkännande av ny instruktion för kulturväsendet. Diskussion. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att kommunfullmäktige enligt beslutat enligt med kommunstyrelsens förslag är en slutbehandling. Paragraf 22. Beviljande av tilläggsanslag för jordbyggnads- och asfalteringsarbeten vid OY Varaksprodukt AB. Diskussion KD. Ordförande, bästa fullmäktige. Med det här som när det gäller företagsärenden så har det gått ganska snabbt. Det var efter nyår som företagsledningen kontakta mig i det här ärendet, och inom februari borde de här jordbyggnadsarbetena förutom asfalteringen vara utförda. Så därför så ansåg vi att det är bäst att företaget själv sköter den här planeringen och tar in de här offerterna på de här arbetena. Och eftersom det har frågats
huruvida det har gjorts offert omgång på det här, så kan jag meddela att det hade gjort. Jag var idag i kontakt med det där Max Kronholm, VD på Varax, och det här 133 000 så är den lägsta offerten som har då inlämnats. Den näst lägsta så hade bröderna Sundström, eller som det heter Sundströms AB, på 165 000 mark. Och det här är nu ganska naturligt, eftersom kommunen är ägare till det här markområdet, att i den mån kommunen ska vara med på det här projektet. Det är ju företaget finansierar och bygger själv den här hallen, och den här 133 000 marken är inte en stor del av byggnadskostnaderna, men det där, jag tycker att på det här viset visar vi en god vilja mot företaget Varax. Östman. Herr ordförande, bästa fullmäktige, det här är säkert ett bra projekt, och det hör till kategorin att kommunen idkar en offensiv näringspolitik. Några små kompletteringar skulle jag ha önskat höra. Alltså i stycke 2 i kommundirektörens förslag så läser vi texten att för det utförda arbetet uppgörs en komplettering av arrendekontraktet fram till år 2016. Och att företaget betalar ett årligt arrende på 4000 mark. Jag undrar bara, när det inte framgår av bilagorna, att vad är denna kompletteringsdel, och är det här totala årsarrendet då 4000 mark? Må så vara vilken dera, det borde dock klart framgå. En annan sak, nu känner jag inte till hur kommunen har i sin, när det tar anbud på olika entreprenader. Men ett påpekande, det som jag tycker skulle vara önskvärt, när ni ser bilagan som vi har fått av det offererande bolaget. Jag tror att alla företag som offererar till någon kommunal instans, så också inom den privata sektorn, borde skriva leveranstid, så man vet vilket årtal det här leveransen ska ske, betalningsvillkor och offertens giltighetstid. Det här är sådana saker som bör vara i dagens, åtminstone i köpekontrakten, men det bör också framgå i offerthandlingarna, åtminstone inom den privata sektorn, så varför inte också inom den kommunala. Ordförande, den här 4000 marken, så det är ett tillägg till det gällande arrendeavtalet, att arrendet höjs med 4000 mark. Jag minns inte exakt idag vad det arrende som Varax betalar för tomten, men det här är ett tillägg för detta arbete. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut, och jag konstaterar då att kommunfullmäktige enhälligt beslutat omfatta det förslag som kommunstyrelsen har gjort. Paragraf 23, svar på motion om ungdomsråd. Diskussion, Gunnar Dessin Wilhelms. Herr ordförande, bästa fullmäktige. I slutet av oktober senast i höst inlämnades en motion om inrättande av ett ungdomsråd i Pedersöre av dåvarande SFP-ledamöter i fullmäktige. Motionen har behandlats i snabb ordning, vilket är att notera. Och idag har alltså nya fullmäktige att ta ställning till om vi omfattar styrelsens förslag att ett ungdomsråd inrättas i Pedersöre enligt de riktlinjer som kulturnämnden har dragit upp. Idag finns det ungdomsråd eller ungdomsfullmäktige i ungefär hälften av de finländska kommunerna, noterade jag i en tidningsnotis här. När en ny verksamhet inleds är det alltid skäl att noggrant fundera på hur den ska organiseras för att man ska uppnå det syfte som har varit tanken. Enligt kulturnämndens förslag kommer ett
informationsmöte att utannonseras, och vid det möte utses en arbetsgrupp bestående av intresserade ungdomar i åldern 14-20 år. Under handledning av ungdomssekreteraren utarbetar sedan den här arbetsgruppen ett förslag till instruktion för ungdomsrådet, som då skulle starta sin verksamhet hösten 2001. Rådets medlemmar, som utses av kommunstyrelsen, väljs för ett skolår åt gången, är det tänkt. Vårt sätt att förhålla oss till ungdomarnas möjlighet att påverka och utöva inflytande är avgörande, tror jag, för hur ungdomarna ska lyckas i denna process. Är man skeptiskt inställd, händer det lätt att man överför tvivlen till dem man är satt att handleda och inspirera. Kommer det här nu att lyckas, frågar man sig. Utmaningar finns alltid, också i det här fallet. En utmaning är till exempel kontinuiteten. Hur få kontinuitet i ungdomsrådsverksamheten när medlemmarna i praktiken kommer att bytas ganska ofta? Säkert finns det också andra frågor man får fundera på. Men tror vi på en sak och vill försöka, utan att för den skulle blunda för problemen, förmedlar vi också en positiv inställning som förhoppningsvis smittar av sig. I beredningen av ärendet till kommunstyrelsen säger kommunrektor Willman att det viktigaste enligt honom är att rådet skulle bli en aktiverande, levande kanal mellan kommunen och de unga i kommunen. Och inte en byråkratisk, arvoderad, pseudovuxen verksamhet. Vad gäller de förstnämnda förhoppningarna tycker jag det är lätt att instämma i dem. Men när det gäller de sistnämnda farhågorna tycker jag man kan fråga sig om den byråkratiska delen behöver vara så avskräckande, om man med byråkratisk menar att ungdomarna i rådet får en viss träning i mötesteknik, får en inblick i hur den demokratiska processen fungerar. Det är en del av vuxenlivet som vi inte borde svartmåla, för så hemskt är det ju inte här, eller hur? Det är sen viktigt att ungdomsrådet får utforma innehållet i verksamheten så att medlemmarna inte upplever att allt är spikat på förhand och i den meningen byråkratiserat. Det håller jag med om. Jag hoppas att fullmäktige kan omfatta förslaget att ett ungdomsråd inrättas i vår kommun och att vi alla på olika sätt stöder och uppmuntrar verksamheten när den förhoppningsvis kommer igång i höst. Jag tror att vi kan ha en hel del att lära av de ungas syn på hur frågor som är viktiga för dem kunde skötas. Eklöv. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Vi har tidigare bra erfarenhet av äldrerådet och handikapprådet som är motsvarande till ett så kallat ungdomsråd. Där initiativet och motionen är bra och också förslaget hur man skulle tillsätta det här organet och hur det utväljs. För att sen få lite mera levande gjort för ungdomar, även de som då inte blir valda i ungdomsrådet, att kunna påverka och vara en kanal till ungdomsrådet, så skulle det vara trevligt om man kunde göra en egen hemsida till ungdomsrådet. Det här är förstås en resursfråga, men det kan också vara en intressant fråga för ungdomarna. Det finns kanske de som klarar av att göra det också, man vet inte. Det här är bara som ett tips, för att liksom, det är på det sättet som ungdomar jobbar idag. Och att hålla en kanal öppen. Så det här är bara ett sånt här förslag till de här som ska jobba med det. Och det här kan kanske på något sätt också skulle kunna motverka byråkratin som nog behövs. Men man kunde levande göra det på ett lite annat sätt. Tack. Nyman Christian. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Det här initiativet som har tagits angående ett ungdomsråd, så det är ett gott initiativ. Vi kristdemokrater hade inte möjlighet att sätta våra namn under den här motionen, men vi har diskuterat saken i gruppen och vi är eniga om att Peresöre behöver ett ungdomsråd som kan fungera som en kanal mellan ungdomarna och
kommunens beslutande organ. Så vi understöder styrelsens förslag i den här frågan. Tack. Asp. Herr ordförande, bästa fullmäktige. I Pedasöre så har vi ungefär 150-160 ungdomar eller skolelever som kommer ifrån våra lågstadieskolor som kommer upp i högstadieåldern. Och samtidigt kommer de in i tonåren, den tid när de ska få egna värderingar, egna åsikter och börja stå på egna ben så småningom. Och här behövs alla goda krafter hjälpas åt för att stödja ungdomarna och vi ska göra vårt bästa för dem. Här vet vi att hemmet har det största ansvaret. Men allt vad vi gör då via skolan, via budgeterade medel i kommunen på olika sektorer, det är idrotts, det är kulturnämnden med ungdomsbyrån, landsbygdsnämnden och kanske någon annan också. I vår kommun har vi många frivilliga organisationer och församlingar, föreningar som har frivilliga ledare som ställer upp många gånger i veckan och som hjälper dessa ungdomar fram när de ska komma upp i vuxenåldern. Vi ska vara mån om våra ungdomar i Pedasöre. Vi ska låta våra ungdomar erfara att vi bryr oss om dem. Att de känner faktiskt att vi lyssnar till dem. Vi ska se dem. Och med det här ungdomsrådet så ska vi också verkligen vara beredda att höra dem. Det är bara meningen att vi ska tillsätta det här ungdomsrådet för att det ligger i tiden och för att vi ska ha det här. Utan vi ska ta dem på fullt allvar också sen och verkligen höra dem. Och när vi idag nu har hållit på här med våra namn, 270-300 namn som vi har diskuterat, så ska vi veta att det här samma proceduren ska ske också kanske om 10-15 år. Då är det nya namn som ska vara med, nya förmågor som ska diskutera i de olika byarna, ringa runt och fråga, vad gör du, kan du ställa upp på det? Det arbete som är bakom det som vi har beslutat om ikväll, det är många timmar, det är många samtal. Vi behöver ju ungdomarna ett forum där de kan träna sig och börja ta ansvar. Vi ska inrätta det här och så ska vi lyssna på våra ungdomar. Tack. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Jag tycker också som de föregående talarna att den här motionen är bra och det är viktigt att vi gör så som här föreslås att man i Pedasöre inrättar ett ungdomsråd. Jag tycker att när här har sagts att det ska vara en aktiverande levande kanal och sen med möjligheter att påverka så skulle jag ändå vilja påminna att det är också för oss en utmaning som beslutsfattare att vi ger det här ungdomsrådet möjligheter att påverka, ge dem frågor att påverka i. Och med det sammanhänger också frågan att vi ska ge dem den här kanalen att påverka. För all del, det finns många kanaler, men för ungdomarna tror jag den här internetvärlden är viktig. Och jag skulle nästan vilja utsträcka mig till att tipsa lite mer än en hemsida. Varför inte låta ungdomarna via internet göra förslag och uttalande till kommunens beslutsfattare. Jag vill ändå påminna om det en sån sak att om man i en jämförelse mellan handikappråd och äldreråd så är deras så att säga ämnesområde som de befattar sig med betydligt klarare på ett sätt medan ungdomarna ju borde få påverka i väldigt många samhällsfrågor. Så att det där tycker jag vi ska tänka på inte bara liksom höra dem då när det passar för oss utan höra dem faktiskt på allvar. Men det här tipset om internet så det tycker jag borde tas på allvar. Det var inte någon sån här förslag som behöver understödas direkt utan men jag understöder det här goda tipset. KD. Ordförande. Först en rättelse till, det står här i föredragningen att ungdomsrådet i likhet med handikapprådet och äldrerådet ska utses av kommunstyrelsen.
Och det var ett tillägg som vi satte till i kommunstyrelsen, men vi närmare studie så visade sig nog att i vår instruktion för äldrerådet så står det att det är kommunfullmäktige som tillsätter äldrerådet. Det fördes också en diskussion huruvida det här ungdomsrådet kunde tillsättas i fullmäktige eller i styrelsen. Men kompromissen då mellan det där kulturnämnden och fullmäktige så blev kommunstyrelsen. Det kan vi ju senare också ta ställning till när det här väl kommer upp på nytt, att nu är det ju svar på en motion. Det är allting som har sagts här så är nog riktigt och jag håller med om det och det är bra om det blir så här och visst, när vi tillsätter det här ungdomsrådet så är ju det viktigaste att vi också ska vara beredda att ge det makt och myndighet och ekonomi att verka. Men trots det så tycker jag på ett sätt att det nu inte är bara bra att vi det här Andis tillsätter ett organ för varje sån här delområde av samhället som vi tycker att bör uppmärksammas. Det här som här har nämnts, äldreråd, handikappråd, veterandelegation, ungdomsråd och så vidare och så vidare. Jag tycker nog att det trots allt är mycket mer positivt om alla dessa grupper kan vara engagerade i det normala politiska beslutsfattande börjandes härifrån kommunfullmäktige. Men det där det är säkert bra som en sån här plantskola för att ungdomar ska lära sig och sen våga ställa upp i kommunala i allmänna val. Det här som jag nu sen sa lite lånade lite måleriskt språk av min föregångare här i den här beredningen med det här med arvoderad verksamhet så var nu att jag tycker att vi får inte heller lära ungdomarna att och inte det är väl någon risk men att de ska få arvode för att engagera sig. I så fall så hjälper vi nog mer än vi hjälper församlingarnas, ungdomsföreningarnas, idrottsföreningarnas, friförsamlingarnas och alla andras sådana här verksamheter. För det mesta som de gör så ska de ju nog göra ideellt det här. Och säkert det samma med vuxenvärlden också, att det mesta som ni gör så gör ni ideellt och inte i kommunala sammanhang. Så att det var nu den delen av det här. Men säkert blir det här bra och det här skrev jag nog för att få den här diskussionen som vi har haft här idag. Att det inte bara blir den här slentrianmässigheten att alla särintressen ska ha sitt eget råd. Och sen sköter kommunstyrelsen och fullmäktige någonting som här mer allmänt. Hans A. Enqvist. Ordförande, jag kan understöda det som min efterträdare sa om det där. En del saker var här och också var de här två äldre damerna som före honom var upp och talade om behovet av ungdomsråd. Jag tror vi pratade så där också för 4 år sedan då vi skulle inrätta äldreråd. Äldrelagor var åtminstone undertecknade och det här det ledde till att jag blev ordförande för det där. Vi skulle komma med initiativ och ge utlåtanden i ärenden. Men bästa bröder och systrar, hur ska man kunna ge utlåtanden i ärenden då att man får några ärenden att ge utlåtande om? Karin Aspe kom, jag tror det var då som sa att vi förväntar oss att de ska vara aktiva och livliga och ge utlåtande på löpande band. Jag tror vi har fått under det här 4 till äldrerådet, under den här 4-årsperioden eller som slutar
som slutar vid årsskiftet, 2 eller 3 ärenden att ge utlåtande på. Och då vet jag många, många fler som direkt skulle beröra direkt åldringarna. Och någon sa här också att det, man vet ju klart vad som berör det där ungdomarna och det där. Men åldringarna så det där, så ska vi också komma ihåg att allt vad vi gör så berör åldringar. Jag menar, ett äldreråd borde få ge utlåtande på all byggnadsverksamhet, alla lättrafikleder till våra bensinstationer och det där också annat det där som rör infrastrukturen, om jag ska bara använda ett fint språk. Allting rör ju också dem. Men det här vill jag ha sagt att jag är missnöjd, mycket missnöjd med äldrerådets verksamhet, och det blir väl nog så att ordföranden måste åtminstone bytas ut, kanske medlemmar också. Men det där, för att som sagt det har inte funkat som vi menar. Och det var som sagt denna samma skrivelsen, ordalydelsen också, initiativ och utlåtanden i ärenden som berör de äldre. Och jag tycker för min del, man får ju tycka, att nu är det bra att handla snabbt också i kommunen. Vi blir ju beskyllda för att ta det så där långsamt och sakta mak komma framåt. Men jag kan inte förstå varför man skulle tillsätta ett ungdomsråd innan man har en instruktion för ungdomsrådet. Så man vet vad de ska göra. Ponera att det inte kommer någon folk till den där utannonserade, eller det tillfälle som ska utannonseras. Man har inte någon grupp som gör instruktion. Då står man där med sin tvättade hals. Så åtminstone tycker jag att man borde ha också haft instruktion för det här rådet, vad de ska göra och det där sammansättning och allt möjligt. Och vi vet ju ungefär hur det ska se ut, men nu ska en instruktion också inrymma mycket, mycket, mycket mera. Så att det är ju illa, eller man ska inte prata om äldrerådet, det gäller ungdomsrådet, men jag hoppas också att äldrerådet blir en levande kanal mellan kommunen och de äldre i kommunen, och inte en byråkratisk, lågt arvoderad pseudoverksamhet. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut. Jag konstaterar då att kommunfullmäktige enhälligt, trots det här sista beslutet, omfatta kommunstyrelseslag ärendet slutbehandlat. Och förrän jag tacka fullmäktige för detta sammanträde, så preliminärt den 26/3, och kom ihåg den skolning som nu kommer att anordnas. Imorgon går anmälningstiden ut för de som är det här, har glömt det. Och det här, därför så skjuter vi på fullmäktige mötet till 26/3, för att om det inte blir någonting akut, det vet man ju aldrig i denna verksamhet. Men vi ser fram emot 26/3 preliminärt. Ja. Fullmäktige möte den 26/3. Så är sammanträdet slut.